The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till äventyret i himlen. Eller jag, vad den nu ska heta, jag vet inte. Har du något bra namn på den här serien så skriv det i kommentaren här under. Men skriv det efter videon så ni får lite en känsla över vad det kan vara för någonting. För det är en helt ny serie. Liknar den stora grottan vi kör. Men vi kör upp i himlen. Och vi börjar liksom från ingenstans och vi ska få väldigt mycket. Och det är helt, vad ska man säga, vi är här. Vi har en liten sån här björnfälla. Vi har ingenting där nere. Vi har en litet tempel. T-Fox 83. Temple of some kind. All right. Det här tror jag kan bli riktigt kul. Det finns i Twitch-launchen. Under Feed the Beast-tabben. Där kan man ladda ner den. Vad har vi? Vi har questboken. Och vi har alla böckerna som... Vill jag läsa till exempel den här boken så kan jag göra det. Vill jag läsa en annan bok så kan jag läsa den. Så alla böckerna finns i den här boken. Så den är viktig. Så det vi ska göra, vi ska börja med att slå bort den här. Och direkt så får vi Philosopher's Stone. Den här kan vi då använda till för till exempel att göra om vissa block. Till exempel till sand. Eller gräs. Eller sand. Eller gräs. Eller sand. Eller gräs. Eller sand. Vi kör gräs. Eller ska vi ta sand? Sand kör vi. Så vi kan göra väldigt mycket sånt. Old Fishing Hole. Jag har ingen aning. Jag har inte spelat den någonting. Inte en minut. Och det ser redan häftigt ut. Vi har träd. Vi har questbook som är helt nytt. Det är helt nytt questbook baserat. Vilket innebär att när vi får en quest så får vi pengar. Och av de här pengarna, ni ser, går vi in på wallet till exempel, så får vi $1. Och så får vi ju saker och ting här, vad vi får också. Men vi får pengar och vi får olika saker. Till exempel här. Och så vidare, där får vi $1 till exempel. Och lootboxar. Och då får man ju, det är lite som finns i, vad den heter, i stora grottan. Där vi får lootboxar. Men jag tror att de lootboxarna också finns i det här paket. Men det återstår att se. Men utav de här pengarna kan vi köpa oss till saker. Till exempel den här kycklingen. Eller en stenkyckling. Den kostar $5. Och då kommer den börja lägga ägg och bajsa ut logs. Vi har sandkyckling för $5. Vi har flintkyckling och vi har solsädkyckling och vi har netherquartkyckling. Och alla de kan vi använda tillsammans med andra saker för att göra saker. Till exempel den här kostar 60 pengar. 500 loot crate. Och sen har vi de här som kostar liksom 10 000. Så att ja, jag tror att vi det här kan bli kul. Jag vill ha något pack som jag kan alternera med den stora grottan så vi inte bara kör ut stora grottan på kanalen. Så, nu har jag pratat färdigt. Glöm inte att trycka en tumme upp också medan vi håller på att prata. Nu kör vi. Vad behöver vi göra då? Jo, vi behöver ha 16 stycken oak planks. Och hur får vi det då? Jo, vi skulle kunna The Giving Tree. Så det vi ska göra är att vi ska hugga ner den här. Och då har vi Vein Miner på dig. Och det är frågan om vi kan få mer såna här. För nu i början så kommer vi... Nej! Jag fick några i alla fall. Det kommer nog gå rätt fort här nu i början. För det gör det. Så, vi har 22 stycken. Vi sätter upp en till. Där, bra. Vi fick en sån här, så det vi gör då det är att vi gör en liten sån här. Vi sätter dig där. Sen behöver den ha 16 stycken där. Så det är ingenting som säger till att man liksom har fått den, utan man måste klicka på den. Och då får vi reward, boom. Då har vi fått pengar, då har vi klarat den. Vad heter den?
det. Kan jag stänga den? Ja, jag trycker jämt utanför. Okej. Okay. Då ser ni att den blir grön och då kan vi gå in på walleten. Och då behöver de ha $1. Och det har vi. Vi har $2. Så vi köper en sån. Eller jag vet inte om vi förlorar den. Ja, den tog en peng. Men vi fick en plånbok. Den här plånboken kan vi lägga in våra pengar i. Så vi har liksom alla pengar. Och sen står det hela tiden hur mycket pengar man har där uppe. Så. Det vi gör. Jag vill ha en kista som vi kan lägga lite grejer i. Och vad ska vi ha grejerna? Vi sätter den här så länge. Så vi gör så. Lägger in pengarna och lite såna här. Den... Hur kan vi göra en ny quest? Questbook. Questbook. Den. Det är en bok och en ros. Vi har ingen ros. Den är jobbig. Så vi lägger in den där också. Den där kan vi också lägga in. Så det vi gör, vi kör upp lite mer såna här. Det jag vill ha nu, om vi kollar på den här, jag behöver ha mat. Fick vi äpplen? Nej. Och då är frågan, kan vi få något som helst äpple från den här? Om du kan börja decaya. För det finns någon här som ger oss en sån. Så vi måste ha. Ja, men det har vi ju. Vi har ju redan den. Så, slime rod och en loot crate. Jump. Ska vi öppna loot crate? Boink. Vi fick en rutten potatis. Ge mig äpplen då. Nej. Nada zip, nothing. Inget äpple alls. Jag tror att vi hugger ner dig direkt. Och sen får du decaya det. Det vi behöver göra nu är ju att vi behöver ha så och så. Och sen vill jag ha en sådan, en krok. För då är det den här. Och då får vi den. Då får vi pengar. Var det ett äpple så ramlar ni äpplen hörni. Och då får vi bonkroken. Så. Det. Och sen kan vi då veinmina bort hela skiten där. Och sen upp. För det vi måste göra nu. Vi måste ha en säng till. Till. Vad heter den? Till. Så fick vi några mask. Wow! Vad jag åker iväg. Jag börjar glida. Så fort jag. Har inte har något liv. Okej. Okay. Vi fick 10 maskar på den. Hohoho, vilken grej. Solen har vi där. Så den går snart ner. Så vi måste skynda oss här nu. Så kom igen då. Där blir skitbra. Kom igen, bone meal upp den nu då. Så, kom igen. Har vi någonting som gör att den inte växer? Kan jag äta denna utan att vänta? Jag kan ju. Vi ska se. Finns det någon vi kan få mat? Vi kan ju ha en siv så länge. Det gör vi. Så, där, boink. Och så ska vi ha en siv. En sådan. Och då gör vi så där, ja. Vi sätter dig där. Kan vi... Varför vill du inte växa för? Det här är jätteviktigt. Jag måste ju få upp. Solen håller på att gå ner. Och jag vill inte ha... Där. Tack så mycket. Så det vi gör det är att vi liksom tar och infekterar hela det här trädet. Och... Jäppa! Fick jag den? Jag fick den. Bra. Jag tror att jag ska plocka den här först.
Och sen ska vi in här. Vi ska ha den sieve. Boink, boink, boink. Och vi har två loot crates. Nice. Vad är det där för någonting? Pasture seed, botania. Är det inte den som gör att allting blir grönt? Så vi har tre pengar. Så. Den här pengarna kan vi också lägga in där. Den här kan vi lägga där. Oh, titta vad vackert. Så då ska vi. Den är inte klar, va? Nej, nu är allting klart. Bra. Och så gör vi så här att vi får massor med strings. Vad är de andra stringsen då? Men 8 stycken. Skojar du med mig eller? Vad tog de vägen? Det där var inte schysst. Det där var inte schysst, hörni. Men vi kan ju faktiskt göra en till då. Det här jag tror det skulle komma mycket, mycket, mycket mer. Där. Den. Vi kör en krok på dig. Så, vi fick äpplen. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Och grejen är att det finns ju jättemycket quest i packet också. Så det är ju inget litet pack. Och det passar så jättebra både spelade så här och streamade. Okej, då ska vi se. Där, vi kan öppna de där två. Smock och smock. Oh, windmill. Är inte den jättebra? Den kräver massor med sånt där. Den kan vi få ström med. Och vi har emeralder. Har vi... Vänta lite. Har vi... Stormcraft? Oh, nice. Nice, nice, nice. Där, kom igen nu då. För det jag vill göra, jag vill ha en säng så vi kan spara vår spawn point. Smack. Så, in med dem där. Nu hoppas jag att den här kommer bli lite bättre. Är det någon som inte är klar? Det kanske var så att många inte var klara. Ja. Då ska vi se, vad har vi mer för quest vi kan göra? Vi behöver string mesh. Och vi behöver den vi kan göra. En två. Sen tror jag det tar stopp där med diamanterna. Så vi har den. Warden Hammer. Dust $1 million bill. Och en loot crate. Och nu måste vi ha diamant för att få den. Men vi kan gå in på barrelen. Och barrel är väl så här, va? Om jag inte missminner mig. Då har vi en barrel. Och jag tror att vi sätter en barrel här borta. Ifall det skulle börja regna. Nu ska vi se. Vi måste nog ha 52. Underbart. Så vi gör en mesh. Och sen så gör vi en sån där till. Och då kan vi ta dem. Och så kan vi göra en liten mysig säng, va? Och jag tänker mig då att vi lägger den där så kan vi sova. Oh yes. Bara inte ramla ner nu. Holy moly. Jag tror att det är fel ställe att ha den. Vi kan ju faktiskt bygga ut. Jag trodde jag skulle ramla ut. Så. Där. Då har vi en liten platta i alla fall. Och den här ska vi också hugga ner. Bra. Vi har kommit en bra bit på väg i alla fall. Då ska vi se. Pengarna måste ju in i plånboken. Så. Vi har 4. Vi kan snart göra oss en kyckling. Men vi behöver ha hönor. Men hur i hela friden får vi
Kobbel. Pebble. Och det får du från Dirt. I en sieve med string mesh. Mm. Ja. Vi behöver ju ha... vi tar de här då. Så. Vi har ju massor med Dirt här. Och de borde ju ge oss... Kobbel. Eller sådana här pebbles. Så om vi kör i dem här så fick vi någonting i alla fall. Oh då, det kommer, här kommer grejen. Vi behöver ha 4 gånger 8, det är 32 pebbles. Långt ifrån vad vi har nu. Vi har 20 stycken. Så vi kan ju få 5 stycken kobbel. Vi har rice seeds, canola seeds, silver wood sapling, andesite pebble och meloner seeds och diorite. Diorite. Mm, och pumpkin. Gut. Vi har en loot crate. Boink. Vad fick vi? Vi fick mat! Holy kanoten. Så. Jag tror att vi behöver göra en liten kista till. Så, där. Boom, vi måste ju få te så vi kan bygga enklare. Vad har vi? Hur mycket kobbel till har vi? Och hur mycket... Vi kan ju göra så här faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vänta lite. Kan vi inte göra så här förresten? Boink. Oh, det kan vi. Och sen vänta lite här. Hör ni? Vi behöver göra en sån här. En, två och en, två, tre. Vi behöver göra en liten sån här så vi kan plocka upp den eventuellt. Då får vi den. Och sen så tar vi den här. Och så sätter vi den där. Och så gör vi så. Och sen sätter vi en sån där. Och sen gör vi så. Nej. Där. Och så. Där ja. Nu ska vi se. Det här borde ge oss ett jätteträd. Holy moly. Det gjorde det med. Underbart. jag tror att vi sätter där och så bygger vi ut den lite här ifall vi tappar ut grejer. Vad har vi nu för att vi ska gå vidare? Vi måste ha en stone barrel och vi måste ha den där meshen. Meshen kan vi ju göra så här. String mesh, bom, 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 bom. Vi får mer pengar. Herregud vad vi har pengar nu. Så, in med pengarna där. Vi har 5 stycken, ska vi göra en kyckling kanske? Eller ska vi vänta med det? Den där väntar vi med till slutet. Frågan är nu. Vi borde kunna plocka dig. Så då vet vi att vi kan göra dirt ju. Så då kan vi ta de här. De där vet i tusarna som vi ska röra dem. För vi kan kanske vara bra att ha dem. Till någonting. Så det vi gör. Vi slänger ner dem här. Och gör att vi får pebbles. Vi skulle behöva ha 12 stycken pebbles bara. Vi har 9. Det ger oss 2. Har vi några mer här i? Nej. Men vi har 7 stycken. Vi behöver ha en till för att göra en ugn. Men vi har inget mer dirt. Vi gör så. Och då är frågan hur tusan vi gör den där. Där kan vi göra så med den här. Nej. Men däremot kan vi göra det på de här. Det är faktiskt sand. Och det borde vi kunna göra om till gräs då ju. Eller? Nej. Icke.
Den där borde vi ju kunna... om vi gör så där. Och sen veinminar vi ner hela skiten. Så där, och då får vi så jäkla vad träd vi fick. Wow! Den gick av sig själv. Den gick av sig själv. Vad mörkt det blev. Såg ni det? Om jag står här under. Ah, solen var över träden och blev det mörkt. Coolt. Coolt, coolt, coolt. Nu gick den av sig själv igen. Ser ni det? Jättekonstigt. Där kom det. Den är jätten. Antingen så är det batterierna i mitt tangentbord som är jättekonstiga. För... Det är jätteskämst. Det är jättehemskt. Men i alla fall, har vi några mer? Jag vill ju faktiskt ha... Vi har tre stycken kvar. Nu så är allting omstartat och det känns som det flyter på bra. Okej, då ska vi se. Vi ska ha en pebble till typ ish. Eller inte pebble, utan en kobbel till i alla fall. Och för att få den här så måste vi ha de här pebblarna ju. Och vi har två stycken. Vi kan göra 9. Men vi ska göra en ugn. En ugn kan vi behöva. Vi sätter ugnen. Wow! Där. Och sen slänger vi in den där. Nej. Så. Så gör vi. Och vad har vi då kvar? Vi har ju de här. Flint. Iron och diamant meshen. Och den där tog vi aldrig fram. Så vi gör så. Och sen lånar jag dig lite grann. Tackar. Och sen så borde en Apple $1 bill. Och vi har mer mat. Jippidoo. Okej. Okay, vi ska ha plånboken där. Plånboken så. In med pengar där. Vad har vi? Vi har en loot som vi skulle vänta med till slutet. Och vi har den där. Tror jag vi väntar med. Så. In med dem. Pengar in så vi inte förlorar dem. Den ska vi sätta tillbaka. Vi skulle kunna sätta den där istället. Så. Och så fyller vi den med lite sådana här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fick vi några... Sådana. Vi fick 3 sådana bara. 4. Vi fick tillbaka dem vi planterade då ju. Inget bra, hörni. Inget bra. Okej. Okay. Potatis. Kokt potatis. Underbart. Så. Där. Har vi allting nu som vi kan tänka oss behöva. Vad händer om vi har sand förresten? Sand. U. Kan vi siva den, då får vi kakobön. Och vad kan vi göra kakobön? Vi kan göra kakor. In string mesh. Och här får vi de där. Om vi har iron och diamant så får vi prismarine också. String. All right. Och om vi har dust då? Kan jag få dust? Jag ser att det ramlat ner träd med. Dust. Kan vi inte se någonting om. Så. Där. Och sen gör vi så. Och så gör vi så. Så får det bli 8 stycken där. Okej. Vi slaggar om sista gång. Hörrni, gillar den här serien och vill se mycket, mycket mer. Glöm då inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte att skriva en kommentar här under. Vad ska avsnittet heta? Eller serien heta menar jag. Avsnitten, det sköter jag. Men... Vad ska serien heta? Och sen tar vi det i nästa avsnitt. Nu är den sådär igen. Ser ni det? Jättekonstigt. Hörrni!
Vi ses i nästa avsnitt. Ni får det bra. Va? Vad händer där? Hej då!